jag står ju här vid vårt frukostrum tillsammans med vår dukningsexpert som jag ska säga välkommen och god jul till, Katarina Lindberg Bernhardsson. Tack och god jul själv. Du, det här är ju, kan vara för de som inte kan, jag pratar om mig själv nu, en så här stressmoment eller någon ångestmoment. Hur ska man göra? Ska man göra rätt så att det inte blir fel? Och så nu är du här för att hjälpa oss i sista minuten. Inspirationsdukning. Egentligen finns det ingenting som är rätt eller fel i dukning. Utan allting tycker, det är klart det finns vett och etikett. Men jag tycker ju att man får göra som man känner och vad man tycker är fint själv. Här har jag gjort en inspirationsdukning, lite grann av vad man kan tänka sig ha hemma eller att man snabbt kan köpa i mataffären. Grönkål har jag då grundat med här. Grönkål finns ju mycket på julbordet i olika sammanhang och där kan man sitta och knipsa av det och äta under tiden också. Och det är väldigt vackert att lägga de här grönkålen på, för de följer sig i form. I form om man lägger det ner, så det är väldigt fint. Och jag ser här bara att du har blandat lite vintage med lite så nya saker. Och det här liksom allting nästan känns som att det finns ju hemma. Ja, snapsglas har jag satt här som små vaser. Jag tycker det är en sån fin form. Och de här rosorna har jag köpt också typ i de här vanliga små mataffärerna i en liten kvast, rosenkvast. Här har jag lite gran också. Och hinner man inte ut och plocka lite granris eller så kanske har det. Precis, så knipsar man det från julgranen och så kan man lägga det lite grann bara i lite i hörnen eller lite över vad man vill. Nötter har jag köpt i påsar. Där kan man också slänga lite överallt, och är det bara så att man inte hittar grönkål, inte har grönkål hemma, så kan man bara slänga ut nötterna över hela bordet och så har man en sån här knäckare som man kan äta lite grann. Kanske man kan dela ut och lägga om man har några stycken. Och så kan man knäcka lite nötter under tiden man äter. Lite äpplen har man kanske som man kan lägga på. Lite från julgranen, lite pynt som har blivit över. Nu är det ju väldigt mycket glitter överallt. Och de här blev över ifrån min julgran, så att de har jag lagt där på bordet. Lite nejlikor, doftar gott. Har jag slängt ut lite grann här på bordet också. Vad ska man, liksom, vad ska man lägga maten då? Maten kan man sätta, många har ju buffé när det gäller julbord, men annars sätter man maten lite vid sidan så här. Och här är ju ett väldigt fint utrymme där borta på ena sidan också. Nu tänker jag så här, de som har barn som är superallergiska mot nötter, vad kan vi byta ut nötten mot? Liksom? Då tar man bort nötterna helt. Man kan till exempel lägga brysselkål i en väldigt fin grön färg, så man kan, och lite av formen av nötter om man nu vill ha det. Kanel kan man ju också ha, bara kanel och slänga på bordet och tillsammans med nejlikor. Men då ska det vara de här klassiska julfärgerna, rött och grönt? Det är inte så att man kan gå ifrån de här färgerna? Man kan absolut göra det. Man kan ha precis vad man vill. Man kan ha vitt. Nu har jag valt en duk här också i beige, så man kan ha rött och grönt. Och vitt är ju många som har hemma. Man behöver inte ha någon duk alls. Och man kan bara hälla på kanel eller... som sagt, det är inte så viktigt, utan huvudsaken är att man har... Och det, jo, en bit som jag tycker är ganska bra, det är om man häller mängden på. Att det är mycket av någonting. Ah, okay. För att då det blir det liksom för ögat väldigt vackert. Många äpplen eller mycket kanel eller någonting som är mängden. När vi pratade om mat för en liten stund sedan med Paul, så sa han om sillen att det är less is more. Här är det mer more is more. Det ska vara mycket. Lite grann är det. Och jag såg också att Paul hade grönkål i maten. Så att det är... Men du sa ju just det här att det finns ingenting fel man kan göra, men det handlar lite grann om vett och etikett. Och nu tänker jag så här, men om Magdalena Ribbing sitter på min axel och jag vill göra rätt, kan du bara berätta hur vi ska göra? Då är det väldigt viktigt med ett vattenglas. Vattenglas ska man ha emellan. Här är ju då, om man nu vill ha snaps till sillen på julbordet, så sätter man den här, och sen kniv och gaffel. Putsat silver. Sen tycker inte jag att det är jätteviktigt att kanske putsa silvret så noga. Jag tycker att det
kan vara rätt. Man behöver inte stressa med det och putsa silver. Har du bra tips på att man kan göra det snabbt utan att behöva liksom ta samma sak? Ja, jag tror att jag fick något tips om att man skulle ha folie, salt och vatten och så lägger man det i och så plockar man upp dem därifrån och så putsar man med en handduk efteråt. När det gäller servetter, jag kan bara en liten parentes om det, är att jag tycker det är väldigt fint med tygservetter i någon form. Det behöver inte vara, men det känns att det är lite lyxigare och lite exklusivare att kunna även vardag som fest. Och då kan man, här har jag hittat några gamla handdukar härifrån min svärmor som har ett monogram här som hon tycker är fina. Man kan ta vanliga kökshanddukar eller vanliga servetter man har, kanske linneservetter eller tygservetter, och det är självklart går det bra med pappersservetter också. Här har jag gjort ett par stycken servettomtag där med band och en kanel och en liten röd rosett man kan, om man vill rulla och binda och göra någon. Ja, men det verkar som att det är väldigt så här enkelt men ändå ser väldigt fint och sofistikerad ut. Tack så jättemycket. Tack. Stanna kvar för nu blir det livemusik. Vi ska lämna över till ungdomarna som finns i studion. Varsågoda. Välkomna tillbaka till Godmorgon Sverige. Och nu kan man säga verkligen så här, här finns det kärlek, här finns det värme, här finns det framförallt maten. Ja, och massor av grönkål. Och massor med grönkål. Katarina, berätta för oss, hur det var du som har ju ordnat den här fantastiska dukningen. Precis, här har jag lagt grönkål för det är så väldigt lätt att forma grönkålen och den är lätt att få tag i. Så den har jag lagt här som en mitt i mitten. Jag tycker mitt förslag med en modelljärnväg, tåg som tuffar runt, skulle kunna vara. Det är väldigt mycket berg och dalar här runt. Ja. Men så man kan placera mat i så slipper man hålla på och skicka mellan varandra. Ja, eller hur? Vi är något på spåren, jag tycker det. Bokstavligen. Jag tror faktiskt att det här kommer nu att tas av någon som kommer utveckla just det här. Det var inte kanske det bästa för din karriär att du bara avslöjade dig i tv. Men... ny spännande tradition. Ja, precis. Men det här liksom, det, man går ifrån det som man har hemma. Helt enkelt. Precis, man plockar det man har hemma. Om man nu har grönkålen till maten som typ här på de här smörgåsarna så kanske man har lite över så kan man lägga det på duken och duka med det. Mm. Och lite nötter och kanel kanske till gröten, risgrynsgröten. Så, och det doftar också. Så är väldigt... Det är alltså ganska så här skönt med saker som man kan äta också. Det är helt... Det stärker sinnligheten också i att när man hämtar upp. Det är inte alltid lätt att se på mat vad det smakar. Utan att det har ett sätt att liksom, skapa lite sinnlig lust helt enkelt kopplat direkt till de ätupplevelser som förväntas. Alltså, nu, om det nu är kanel i desserten och det ligger kanel på bordet så finns det liksom en nära koppling. Eller nötter i en sallad eller vad det nu kan vara liksom kopplat till potatisen. Eller, att det finns många produkter här som återkommer i den maten som vi har gjort idag utan att vi har snackat ihop oss. Så är det klart att det finns... Precis, det hänger ihop. Sen är det också det att man kan ju prata med dukningen. Man kan prata och diskutera precis som vi gör här. Att det ser tillfälle att kommunicera. En conversation piece. Ja, precis. Jag tycker också att det är väldigt skönt med bordsdekorationer som är så här låga så att man ser varandra när man sitter. För ibland när man sitter på någon middag och bara så här lurat lite bakom någon hög silverljusstake för att det blir vägen helt enkelt. Då är det så skönt med de här. Då är det liksom fältet är fritt för att se alla kring bordet. Och det doftar ju också så gott. Det doftar liksom så. Och apropå doftar så gott så är det något annat här som doftar så gott som du har gömt här bakom. Ja, precis. Det stod lite här och var. Som jag har gjort på blåbär och svartvinbär som utan alkohol just den här så finns det en annan med lite mer sånt drag i som står här någonstans en gul. Jag tänkte precis fråga varför dricker Polen så här gulglögg? Ska alltid sticka ut. Det där är ingefära och det är lite bränt socker i och ingefära och lime och lite bitter. Jag kan tycka med glögg ibland att det blir, alltså det är så himla sött, det bara lägger sig som en socker in i munnen. Men den här var väldigt god för att den var lite syrlig. Jag ska ordna också att jag har en. Jo, jag försökte lyfta upp syran genom att ha mycket äppeljuice i äppeldricka. Men det är förlåt, jag skulle kunna skicka glöggen bara till att göra den här. Men var den alkoholfri?
Den röda är alkoholfri. Bara sardiner och blåbär. Det här är också är samma sak där. Liksom, att det här mötet med, kan jag tycka också, precis som du säger, att jag kan tycka att det blir lite för sött ibland. Alltså, lite så här sötsliskigt. Mm. Det är väldigt gott med det här. Vad är det bittra i den här? Det är hel lime som har kokat lite grann. Okay. Som har så dragit ut lite bitterhet från skalet. Det är jättegott. Men hur lång tid tar du att göra en sån här? Det går snabbt. Jag smälter först bara socker i kastrullen och sen så smälter man det långsamt. Inte för hårt så att det blir riktigt hårt smält. Men lite grann. Återryck! Nu är det jul. Kolla, om vi kan få en kamera på Pols ansikte och färgen. Det är så tomtegubbar. Men jag har siktigt inställt på den här ostbrickan. Jag tycker nämligen, alltså jag är så ostmar. Jag kan äta ost morgon, middag, kväll. När jag såg den här blev jag helt lycklig. Och jag tycker också att det är bland det härligaste med julen är att man får frossa loss i ost. Jag tänker äta grönmögelost i min egen vikt. Varsågod, ta en bit och så får du ta också ansvaret att bjuda också. Och vad måste jag bjuda? Om du vill. Det är väldigt vackert. Du vill ha det här fatet. Julen handlar om att dela med sig. Jag är girig med osten. Det är helt okej. Jag kan tycka att det här är faktiskt den lyxigaste delen. Alltså har man tid och en del, nu är det så dags att komma samma dag liksom julafton och säga att man ska börja göra eget godis och sådär. Men jag kan tycka att det är både present och samtidigt liksom det här mest generösa. Det är när det ligger någon liksom personlighet bakom godiset. Och att man, just att man kan liksom experimentera i all oändlighet. Men det här är inte för tidigt att planera för nästa jul. Nej, exakt. Nej. Men jag kan säga att man har ganska gott om tid om man går på nästa jul. Hur långt tid tar du göra lådan? Lådan tar lite längre tid, absolut. Nu är jag väldigt händig med trä. Nej, nej den här är lätt att köpa. Det är faktiskt någon sån här hobbyhistoria. Men jag kan tycka att just hitta balansen mellan de tre viktigaste grejerna. Det är choklad. Måste man ha i någon form. Man måste ha en marmelad. Men det finns också alternativ till marmeladen. Det här är lite som, ska man säga, som geléhallon. Alltså att den har en viss seghet i, kan jag tycka är väldigt gott också som godis. Så den här gör mig lite annorlunda då. Men det är lingon som bas istället för hallon. Med tanke på tiden på året och hela den biten. Sen är det en nougat. Och den här är ju helt underbart. Det här är ju lite så här noroskänsla på det. Ja, men det ser faktiskt ut som en iransk gaz, kallar vi det. Ja, men precis. Så det är väldigt inspirerat. Den här, man kallar ju för Montelimar i Frankrike. Det finns ju överallt liksom en liknande typ. Men den här är bara gjord på frö. Med tanke på väldigt mycket liksom nötallergi och sådär. Men också just att den absolut viktigaste beståndsdelen här är, det är honung. Och det här året har varit liksom honungens år för mig. Det har varit liksom den här totala renässansen i hur viktig honung är som karaktär för en schysst nougat. Det är inte bara att ta en random, utan man ska ha en riktigt god honung som bas innan man gör den här nougaten. Och sen så kan man då blanda med lite olika typer av frö. Och här är det solroskärna, det är lite pistagekärna och det är lite pumparkärna. Jag tycker att vi ska liksom bjuda. Ja, skicka runt. Jag känner liksom såhär, vi byter. Ska vi fråga bara om du ska ta med dig det här till någon? Eller? Nej, den är te. Ja, tack. Varsågod. Väldigt vacker hela den här lådan. Ja. Mm. Otroligt vacker. Du började liksom smaka lite på osten. Det är den här cheddar måste jag testa. Det här tycker jag också är väldigt kreativt. Göran fick ingen tallrik, så det här är ju väldigt såhär... Ja, man tar vad man har. Precis, Katarina sa att det finns ju inget fel. Nej, till osten skulle jag dricka en sån här. Crusted port heter det, görs inte så ofta nu för tiden, men det är liksom... Vintage port är någonting som man ska lagra ganska många år för att få den här riktigt... goda, fram riktigt goda smaken. Crusted pour, det är gjort för de som inte har egen vinkänner och vill ha det här lite snabbare. Man får en liten bottensats så alltså man ska dekantera den först. Men den är en dröm till just den här typen av ost. Mm. Mm. Vad väntar du på? Varsågod. Jag har ju gått på osten. Glad, står jag här. Vilka goda ostar det var. Vad tycker du man ska ha på ostbrickan på julafton, Paul? Jag är väldigt förtjust i en riktigt bra rock på. Alltså den typen av ost. Och sen... Det är jättegott med cheddar. Ja. Alltså, cheddar är väldigt underskattad. Nu har jag med mig en lagad cheddar. Men jag kan tycka att det är liksom julen i kvadrat på något sätt. Och framförallt när du får många av de här osterna som visar som hushållsostar och sådär. Det är ju oftast bara lagringstiden som är skillnaden. Att liksom gå på kanske de här kända begreppen. Även en hushållsost är ju jättegod när den är lagrad. Mm. Att liksom gå på de här lite mera normala som vi känner till och som kanske liksom har en traditionsbundenhet i. Så det skulle jag verkligen rekommendera.
För jag tänker också som de här röda julostarna som man brukar se på julbord. Alltså de smakar inte så himla mycket. Nej, de är vackra. De tillför ju en stor del kanske i en dukning. Och hela den här vaxningen finns ju svarta och röda och sådär. Kan de lagras också? De kan absolut lagras, ja. Och det, jag vet att det är väldigt många, det finns många som har liksom som affärsidé ute i landet att köpa och välja ostar som är då liksom tänkta för säljbruk, och så tar man in dem och så lagrar man dem ytterligare i ett år eller två år eller tre år liksom. Och får ju en helt annan typ av ost. Men Tara, du äter ju inte julskinka, du är ju liksom vegetarian. Är ost så jätteviktig då för att... Vad hittar du liksom på ett så här traditionellt julbord som du tänker, det här är ju... Du menar, utöver ostarna? Utöver ostarna. Nu äter jag ju faktiskt fisk lite grann. Sådär. Så jag äter ju sill och jag äter ju lax. Jag tycker också att det är härligt med någonting fräscht på julbordet. För det är så mycket som är liksom stabbigt och gräddigt och proteinrikt. Får ha lite grönkål. Du får precis. Men sen älskar jag ju, julens smak. Alltså saffran som jag är liksom uppväxt med. Ja. Finns det ju gott om på julbordet, och i min familj har vi liksom sagt det så här, anammat svenska jultraditionen och valt ut det som vi tycker är bäst. Men finns det så här fel som man kan göra? Vi hade ju vår ledarexpert Alexander Holmberg i förra veckan, och vi pratade just om traditioner och så vidare. Då sa han så här, folk kan ju stressa sig väldigt mycket kring vad man ska ha för mat och hur man ska ordna och fixa. Och då sa han så här, i min familj så äter vi sushi. Och så tänkte jag att... För mig tror jag, man glömmer ibland bort det, men det handlar väldigt mycket om den sociala samvaron runt omkring mat. Och som man kanske saknar i vardagen, som de här högtiderna står väldigt mycket för. När vi samlas runt omkring god mat och liksom tar tid. Och jag kan tycka att julafton är en sån där dag där det inte händer så där jättemycket, utan det är väldigt hårt kopplat till måltiden. Sitta ner, prata, njuta. Och då är det också liksom ett sätt för förändring, kan jag tycka. Alltså att man går ifrån, man tittar nu på julkalendern och man säger att vi har tagit liksom en mängd med traditioner, framförallt av den svenska traditionen till julmat, som är från vikingatiden. Det är dags att liksom ge den lite ny renässans och börja fundera över hur äter man för att njuta som mest tillsammans och plocka in integration och liksom alla möjliga faktorer som gör det mycket, mycket mer spännande. För det märks nästan, jag kommer ihåg när jag flyttade till Sverige för kanske 18-19 år sedan, då var det så här väldigt viktigt att det ska vara julskinka, det ska vara dopp i grytan också, det ska vara prinskorv och köttbullarna. Sen kom jag med den här fjuttiga tabbouleh-salladen som är gjort på persilja, och då tyckte först, nej, det platsade inte. Men sen, det blev liksom på något sätt en tradition. Det måste finnas. Men nu finns det andra alternativ som man kan ha. Utan att man liksom på något sätt förelämpar hela basen. Har du några tips på sådana här? Nej, snarare tvärtom. Särskilt till någon som kanske inte äter liksom kött. Nej, men jag tycker absolut att med tanke på just din situation så kan det som är absolut sämst med hela julbordet, det är just den här oproportionen. Att man äter väldigt mycket protein. Alltså mycket protein och ganska fett och ganska sött. Att det man kan modernisera och som jag tycker man kan släppa in, det är ju liksom balans och proportion och mer vegetabilier. Det finns ju en mängd med olika typer av kål. Man måste inte koka det jättesött och mört allting, utan man kan råsteka grönkålen. Man kan göra liksom en coleslaw istället som inte är så lagad. Man kan hellaga grönsaker. Alltså man kan liksom bygga ut julbordet med lite mer vegetabilier. Men att stå kvar i grav och lax och skinka och sill och strömming och så, det är ju inget fel. Men att liksom hitta kanske en bättre balans. Och sen även tycker jag, med tanke på hur förändringen ser ut, att göra den ändå anpassad även för de som är vegetarianer. Jag ska låta dig dricka vinet, Paul, och smaka den. Liksom så här, se hur det känns med osten. Det var jättegott vin till osten. Det funkar. Absolut. Ja, det borde vara. Jag tycker det brukar vara bra val. Alltså. Kul att ni gillar det. Per, om jag, som jag inte gör, jag dricker varken julmust eller öl eller vin. Du har ju liksom kommit fram med jättefina alternativ. Skulle vi kunna liksom bara köra så här kort repris för dem som de delar sina intressen? Ja, jag tycker rent allmänt att det här enbärsticka, det finns ju olika producenter, det kan vara lite mindre söta och lite mer enbärskaraktär sådär, än julmust, fast en liknande stil. Så det gillar man julmust kan man använda där som ett alternativ. Sen finns det så bra alkoholfri öl nu för tiden i olika stil. Den här är 0,3, väldigt lite, men ändå liksom har mycket smak och inte alls blaskig. Bra äppelmust som sagt från olika musterier. Det finns lokala musterier nästan överallt. Väldigt, väldigt bra, många av dem. En del kan vara lite väl söta, andra lite mer eleganta. Det får man liksom lära sig och testa sig fram. Sen den här glöggen är gjord bland annat på svartvinbärsdryck från Jämtland, blåbärsdryck från Norrland och en engelsk
blåbärsdryck. Jag älskar hur du gör det här och låter väldigt enkelt. Mm. Jaha, det här har jag bara plockat så här. Ja, och sen matchar man dem här lite grann och ser hur de... Mm. Hur, och blåbärsdrycken här i mitten är extremt koncentrerad med väldigt hög syra. Det är därför, som den är, det är därför syran kommer. Så att, då är det viktigt att det är bra ebrosyra så att det inte blir för sött och blaskigt. Och detta finns att hitta lite överallt, eller? Ja, en del av de här finns på de två till höger från mig sett finns på Systembolaget. Det här är ett märke som finns på ganska många välsorterade livsmedelsaffärer. Så att det går att hitta både på både en del på Systembolaget men också livsmedelsaffärer brukar få mer och mer urval av den här typen av ginger beer och bärdrycker och ja, den typen av större variation även för de som inte vill dricka alkohol. Nej, men jag tänker också så här, julmiddagen brukar vara ganska lång, det är en lång dag, man vill upp sent på kvällen. Man sitter och liksom dricker öl och vin hela tiden, det blir ju inte så himla härligt efter ett tag. Så jag kan tänka mig faktiskt, jag älskar ju julöl och jag älskar viner, men man kanske varvar lite grann. Så att man får båda delarna, så kanske man... Man håller lite längre på kvällen. Precis, och så, precis som Paul också hade ju tipsat att man kan ju liksom också dela maten över dagen istället för liksom att alltihopa och drabbas av just matkoma. Hur kommer ni fira jul idag? Förutom att starta här. Jag kommer att ge mig iväg till Frankrike om en stund här i eftermiddag. Så ska jag samlas med familjen där nere och fira jul. Men vi har faktiskt med oss julskinka och sill och lite av varje. Och sen får vi plocka in lite kanske av skaldjur också i dela lite. Ostron kanske eller någonting. Som... Det låter jättehärligt. Jag åker inte så långsamt till Frankrike. Jag åker till Göteborg, hem till mamma och firar med min familj. Och sen ska jag ut till öarna i Göteborg och fira med mina svärföräldrar. Det ska bli supermysigt. Jag är jättepeppad på den här julen. Göran? Nej, jag håller med hemma, släkt och vänner och min groteska gran. Alltså Göran är känd för sin gran. Vi ska se hans julgranskulor. Nu vill vi gärna att du lägger upp faktiskt en bild på. Det finns ju en, jag kan lägga upp en till. Tack. Groteska julgranen, hashtag groteska julgran. Paul och Per, Paul. Jag kommer vara hemma med min familj och vi ska faktiskt fira med min mamma och hennes man. Ute på Lidingö, så vi ska inte åka så långt. Och sen blir det väldigt lugnt och stilla. Per? Vi ska fira med släkten, mina föräldrars villa ute i Bromma. Och vi firar imorgon, så idag ska jag förbereda. Varför firar ni imorgon? Praktiska skäl. Hörrni, tusen tack för att ni kom hit på julafton och god jul. God jul! Nu återstår det bara att säga det från oss alla till er alla. Riktigt god jul. God jul.